Det viktigaste att börja med är att kolla över fönstren, i vilket skick är träet i. För när det gäller fönsterrenovering så är det mycket system. Att man måste följa de rekommendationer som vi ger. Det är att man först skrapar bort allt lös färg. Man skrapar bort allt lös kitt. Därefter så tvättar man fönstret. Och sedan så slipar man. Har man tillgång till en slipmaskin så är det ju jättelätt att slipa bort färgen. Ofta sitter gammal färg inte så hårt som man tror. Utan med hjälp av en skrapa och en slipmaskin så får man bort den bästa färgen. Börja med lite grövre slippapper och gå över till finare ju närmare slutresultat man vill komma. Slipa ner till friskt trä och därefter så oljar man in hela den friska ytan med Tinoa Wood Base Oil. Men innan du oljar så måste man använda en sån här fuktmätare så att göra säker på att träet du målar på verkligen är torrt. Och vår gräns är att det ska vara under 16% fuktighet. När nu oljan har torkat efter ett dygn så ska du börja grunda. Man grundar under kittet och låter det torka. Och därefter så kittar man. Det man ska tänka på är att kittet måste vara målningsbart. Och när kittet har torkat så målar man hela bågen med grundfärg. Och den grundfärgen du använder heter Tinova Primer Exterior. När man börjar grunda fönstret så är det viktigt att tänka på att man grundar ut även på glaset. 1-2 mm målar man ut på glaset så att man täpper igen den lilla sprickan som blir mellan kittet och själva glaset. Och när sedan grundningen är färdig så målar man hela ytan 2 gånger med One Door and Window Tech. När du köper ett nytt fönster som är helt omålat och helt ogrundat och det är alltså helt trärent. Det man ska tänka på, det är samma sak där som när du målar tidigare målade fönster, det är att det är viktigt att träet är torrt. Tipset för mig är att allt du kan skruva bort som gångjärn och dörr eller fönsterstängar och liknande, ta bort allting som sitter och skruvat i. För det man har tagit bort det gör ju att det är mycket, mycket enklare sedan att måla istället för att skydda eller tejpa in en massa gångjärn och sånt. Kan man även lägga fönstret löst på ett par bockar när man jobbar så är det mycket, mycket enklare. Så man ska helst inte montera fönstret för man har i alla fall målat och grundat en gång. När man har konstaterat att träet är torrt så är det dags att olja. Och man oljar hela ytan. Både båge och karm och alla kanter så man verkligen får in oljan. Oljan har den fördelen att den förhindrar sprickbildning och den minskar risken för röta och påväxt. Och det är viktigt att oljan verkligen har chans att penetrera in i underlaget så man inte börjar måla för tidigt. När oljan har torkat ett dygn så är det dags att grunda. Och då grundar man med Tinova Primer Exterior. Även om du ska måla fönstret grönt eller blått som slutfärg så har vi bara en vit grundfärg. Det finns en anledning till varför den är vit. Man kan inte pigmentera en grundfärg för då får den sämre egenskaper. Och de egenskaperna man vill ha i grundfärg är att den ska vidhäfta ordentligt underlaget och att den ska vara vattenmotståndlig. När grundfärgen har torkat ett dygn så är det dags att måla färdigt. Och då målar man med One Door and Window Tech. Och den kan ni få i alla kulörer. Och den är en vattenburen fönsterfärg som är det bästa alternativet. Och med den erfarenheten jag har av måleriet idag så finns det ingen anledning att använda lösningsmedelsburna färger längre. Utan alla vattenburna färger som finns på marknaden då är bättre än de gamla lösningsmedelsburna färgerna. När det gäller målning av fönster med One Door and Window Tech så i normala fall så räcker det med 2 strykningar på grundfärg. Men är det extrema kulörer så får man kanske även lägga en 3D-strykning. Stora fördelen med vattenburna fönsterfärger är att man kan måla 2 behandlingar samma dag. Så efter 4 timmar så kan man göra andra strykningen. Men efter 2 timmar kan man stänga fönstret och öppna det igen dagen efter utan problem. Och det är det som är den stora fördelen med One Door Window Tech.